Hej på er, nu är jag tillbaka här igen och ska testa ännu en influencers produkt. Och denna gången är vi tillbaka på Kajas spåret. För att Kaja har nämligen släppt läppstift. Detta är liquid lipstick, som jag har förstått det rätt. Jag har inte kollat upp det här jättemycket, men jag var snabb på att köpa dem. För att jag ville verkligen göra en video på det här. Deras ögonskuggspalett har ju blivit min absoluta favoritpalett. Använder den hela tiden, så att jag är så taggad på det här och jag hoppas verkligen att jag kommer gilla de här läppstiften lika mycket som jag gillar paletten. Så idag ska jag helt enkelt ta och visa läppstiften för er, vi ska testa dem och sådär, och det ska bli så spännande. Så jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång. Det är alltså 4 stycken olika färger. Och vi kan ju börja med att kolla på förpackningen, jag tycker att den är väldigt fin. Så här ser den ut, den är liksom beige, väldigt simpel. Jag gillar liksom att de har så himla fräscha förpackningar. Så nu ska vi se, jag ska öppna alla. Och på hemsidan, så jag köpte ju liksom hela kittet. Om man köper dem liksom en och en så kostar de 195 kronor styck. Så jag antar att ifall man köper dem för sig allesammans så kostar det 780. Och köper man liksom kittet så är det lite billigare. Och då kostar det 675. Det är det jag antar, jag orkar inte räkna, jag kan inte matte som vi alla vet. Det går riktigt illa om jag ska börja med siffror. Men på förpackningen så står det också "Believe me love, I did this for us". Det är väl lite charmigt. Här har vi alla färgerna. Och hjälp, de är otroligt, otroligt lika. Nej men hjälp, jag ser ingen skillnad på dem. Okej, stress. De här tre är otroligt lika. Och så har vi den här som är mycket mörkare. Men här ser ni i alla fall färgerna. Det står att detta är ett semi-matt flytande läppstift som ger full täckning, lyster och en återfuktande effekt. Alltså, eftersom att det är semi-matt så är det, alltså det är väl mot det mattare hållet, men det är liksom inte råmatt, ni vet. Alltså jag gillar ju liksom idén av liquid lipsticks, men grejen är att jag tycker att många sådana här liquid lipsticks är alldeles för matta. Alltså det är ju som att man har typ Saharaöknen på läpparna, och det är inte charmigt för 5 öre. Alltså det är verkligen så här att det blir snustort, utan jag vill ändå att det ska vara lite, vad säger man? Moist, lite fuktigt, inte så här, så himla matt liksom. Och det verkar som att det här är lösningen då för mig. Återfuktande effekt. Ja, låter ju strålande. Och det står ju att det är full täckning. Så vi får se om det är det. Och grejen är att jag köper ju de här produkterna för mina egna pengar. Så att det inte är så att jag har något samarbete med dem, utan det är verkligen bara genuint för att jag tycker att det är kul och att jag är intresserad. Och jag kommer ju absolut vara väldigt ärlig, som jag alltid är. Okej, jag tycker att vi ska börja med att swatcha dem. Så vi kan börja med My Darling. Det var det jag tänkte. Alltså, jag tror inte att det kommer upp på kameran, men den, alltså, den är ju faktiskt inte fulltäckande. Den är faktiskt lite så här sheer. Och det var det jag hade trott. För att det kan vara så att det var på Instagram jag såg att någon testade dem på läpparna. Och då fick jag den där funderingen att de såg lite så här sheer ut. Vi får se sen när jag lägger på läpparna. Men ja, nej, den är inte helt fulltäckande. Vilket jag egentligen inte bryr mig om, för att jag typ behöver inte ha fulltäckande så. Utan jag tycker att det kan vara fint när det är lite så här sheer. Så. Nästa är Pretty Nice. Åh nej. Jag vet inte, den är också sheer alltså. Här har vi de två. Väldigt fina färger. Så tar vi Unique Angel. Alltså jag gillar ju de här nyanserna. Alltså det är verkligen så här vad jag gillar. Alltså det är typ lite måvaktigt. Här har vi detta. Okej, och sista då. Very Me heter den. Jag tror inte jag kommer gilla den här. Nej, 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 det här är inte min färg whatsoever. Oj, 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 den är mörk. Ja, här har vi den. Den är väldigt, väldigt mörk alltså. Alltså de två som är i mitten, de är så lika att jag knappt ser någon skillnad. Men det ska bli intressant att lägga på läpparna. Okej, vi börjar med My Darling och lägger på läpparna. Okej, nu har jag lagt på My Darling och jag ska låta den, ja men, få torka lite. Nej men jag tycker att den är skitfin, alltså den är väldigt så här naturlig. Det är ju inte full täckning, men grejen är att det är lite svårt att se på den här just för att den är väldigt snarlik min egna läppfärg så. Så att det smälter ju in väldigt bra. Men det ska bli intressant att då se typ med den mörkaste ifall den är full täckande eller inte. Det står ju som sagt att det är semi-matt, så att jag tror att det kommer
torka lite mer och sen får vi liksom se hur det ser ut då. Men so far så är det otroligt så här mjukt, återfuktande, vilket är toppen. För som sagt, vi vill inte ha en Saharaöken här inte. Nej, nej, nej. Alltså nu har jag väntat i typ 2 minuter och det har faktiskt inte torkat mer än när jag la på det, så att jag antar att det ska vara så här. Det kommer ju av produkt liksom när man rör läpparna. Så att det är inte fullständigt matt, utan det är tydligen, ja, semi-matt, vad det nu är. Det kommer komma av produkt när man dricker och sånt, för att det inte är helt matt liksom. Men det är jag okej med. Hoppas inte mina läppar typ dör av det här nu. För att du tar lite concealer för att dämpa det lite. Nästa blir Pretty Nice. Nu är den på och alltså jag, det här är inte riktigt min färg. Alltså grejen är att jag har så svårt att se skillnaden på den som jag har på nu. Det är Pretty Nice och Unique Angel. Alltså jag ser inte skillnaden. Verkligen inte. Men här har vi då Pretty Nice. Och den här återigen var ju lite så här sheer, men eftersom att det är semi-matt så är det inga problem att lägga till lager eller sådär. Det blir liksom inte för kakigt eller så här, ni förstår. Men här har vi den i alla fall. Okej, nu tar vi Unique Angel. Alltså det känns som att jag lägger på den förra igen. Ja, jag tror att den här är lite varmare i tonen än den förra. Om det är så att det kommer vara så här glansigt, så är det inte riktigt my cup of tea. Jag gillar ju ändå att det är lite åt det mattare hållet. Jag brukar ju använda bara en läpppenna på mina läppar. Den första så hade jag på i flera minuter för att jag ville se att den torkade. Men den torkade liksom inte. Det var liksom ändå samma. Av de här två mellersta, jag ser typ ingen skillnad ärligt talat i färgen. Jag tycker att de är så himla lika. Så att jag, nej, jag kan inte. Jo, hallå, det är nog att, nej vänta, det var ju fel. Pretty Nice. Och Unique Angel. Jag ser ingen skillnad. Alltså det går inte. Nej, jag har ingen blekas aning. Ja, nu blev det ju mattare. Nämen. Men nu tyckte jag ju om den. Kolla vad fint det blev. Okej, varför har jag typ så? Jag är verkligen ingen beauty guru. Alltså ni märker på det här. Alltså jag är så rörig. Utan jag är liksom en Kaja-gillare som sitter och testar mina nya produkter. Men att jag filmar det liksom. Man ska liksom inte förvänta sig typ Jeffree Star kvalitet på såna här videos. Nej alltså. Okej, nu sista och det är ju då helt enkelt Very Me. Och den här kommer jag inte gilla, alltså det vet jag. Åh nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Åh nej, nej, nej. Nej men alltså den är så brun. Ja, på den här ser man faktiskt att den inte är helt liksom, vad säger man? Fulltäckande, utan man ser ju igenom min egen läpp liksom. Okej, här har vi den utan att jag liksom har duttat av någonting. Ja, den är lite så här patchy faktiskt. Men det var ju då alla färgerna och det jag vill göra nu, det är faktiskt att jag vill gå tillbaka till den första jag testade. Jag vill testa att dutta av det överflödiga med papper som jag gjort på de sista för att se hur det ser ut då. För jag tror ändå att det är min favorit alltså. Det jag lägger märke till är att jag behöver gå in liksom och hämta ny produkt, alltså flera gånger, liksom under en applicering. Jag vet inte vad det säger om produkten dock. Ja men titta, här har vi det. Alltså kolla, det blev så bra liksom när det lite glansiga försvann. Detta är då som sagt den ljusaste och det är My Darling. Jag tycker att den är så fin. Så att jag tror absolut att det här kommer bli ett läppstift att fortsätta att testa. Liksom under testet är man väldigt tveksam och skiftar så här: gillar det, gillar det inte, gillar det, gillar det inte. Jag förstår nu liksom att jag är semi-matt. För att kollar man på det så har det ändå liksom en matt look. Men ändå inte, alltså Saharaöknen. Och sen ändå att det är liksom återfuktande. Så att jag är svinnöjd. Alltså det här känns skitbra. Ju längre jag har på detta läppstiftet, desto mer börjar jag älska det. Jag gillar ju egentligen bara den färgen. De andra tre hade jag inte behövt köpa. Jag tycker liksom inte att de här passade mig riktigt. De kan ju passa andra, men inte på mig. Så att för mig hade det ju räckt att bara köpa den här My Darling. Och grejen att hade jag inte gjort en video på detta, så hade jag bara köpt den. För att jag vet att jag gillar såna typer av färger. Men det är ju väldigt individuellt liksom, vilken man då vill ha. För man vet ju själv vad man passar bäst i liksom så. Jag var lite till och från skeptisk och sådär. Men jag hissar detta. Jag tycker att det är ett superfint läppstift. Jag tror verkligen att jag har fått ännu en ny favorit.
produkt från Kaja. Jag är skitnöjd. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Ta gärna och tryck en like om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Record, off record, I still count wins when they got it. On record, off record, I